En på. Så är det bättre. Lars Frick, Börsveckans välmediterade analytiker. Jag tänkte att vi skulle fokusera lite grann på medicinteknik idag. Det här är ju en sektor som i högsta grad har påverkats av pandemin och covid-19. Men inte bara positivt utfall, det finns även de som påverkas negativt. Om vi ska börja med att bena ut det här lite grann. Vilka är vinnarna om man får säga så? Och vilka är förlorarna? Ja, det är en väldigt bra fråga. Intuitivt skulle man kunna tro att all vård skulle ha medvind nu under pandemin. Eller medvind, men ja, det skulle finnas hög efterfrågan på all vård. Men så har det inte blivit utan i vården har man ju tvungen att prioritera. Vilket betyder att covid-patienterna har företräde och akut vård som inte kan vänta. Men samtidigt alla operationer som man kan schemalägga, elektiv vård, har man ju valt att skjuta på. Och Det betyder ju också att de områden som det handlar om och det kan vara allt ifrån dentalområde till ortopedi och så vidare. Där har man ju sett en lägre efterfrågan och det är klart att det blir också efterfrågan på medicinteknisk utrustning inom de områdena lägre. Och det kunde vi se exempelvis i Getinge och många andra bolag då. Och jag misstänker då att det kommer finnas ett uppdämt behov av mer av de produkter som man liksom har fått skjuta på nu, vilket innebär att Egentligen när pandemin är över och vaccin finns så borde efterfrågan öka igen på de produkterna. Det är så du resonerar också? Ja precis. Jag menar, man pratar ju om att vi har en vårdskuld på tiotusentals operationer som har tvungna att ställas in i väntan på att pandemin ska lägga sig så att resurser ska frigöras i vården. Så att det finns ett enormt berg med vårdbehov. Och jag menar, vår syn, och det är väl hyggligt självklart att bara för att man inte genomför en operation idag betyder betyder inte att behovet försvinner, utan det här är ju någonting som ju måste göras. Till skillnad från att man tar ett annat extremt exempel. att Ett restaurangbesök som man ställer in det är ju borta för alltid. för Det är ju en vara som konsumeras där och då, på en given tid och plats. Så att den, här, den här vårdskulden måste ju hanteras på något vis. så att Det borde ju borga för att efterfrågan verkligen kommer tillbaka. sen är det förstås så att är det det finns ju en resursbrist inom många, många områden. så att Hur snabbt man kan veta av den här skulden och hur villiga stater är att finansiera eh, en utbyggnad av vården eller åtminstone någon sorts hantering av det här kan vi diskutera. Men jag skulle säga att efterfrågan är väldigt säker och då borde vi kunna se fram emot bättre tider än för de här medicinteknikbolagen. Jag tänkte att vi ska titta på två Konkreta exempel, den ena är en aktie som ni har skrivit om i senaste numret, det är Elos Medtech. Mm. Den aktien är ner ungefär 15 i år om jag såg rätt. Mm. Hur ser deras exponering ut och varför har de då inte dragits med positivt av efterfrågan? Mm. Ja, Det är intressant. ELOS har tre affärsområden. Ett är dental. Och det är klart att det är inte så många som vill gå till tandläkaren nu. Så Det har fullkomligt imploderat. Och sen har de två andra affärsområden. Life science som är lite mer generella produkter. Polymerer, små och, och, man säger, och eh, ortopedi. Så att inget av de här tre segmenten är ju egentligen akutvård. Så att ELOS har drabbats ganska hårt av covid-pandemin. Och med fallande efterfrågan i olika takt så betyder det också att man får styra om produktion mot de områden där man ser att det ändå finns en viss efterfrågan och så vidare. så att Det är ju tufft för Elo som för många andra bolag för det kostar ju också pengar med de här omställningarna. Men med det sagt att det här är ju just den här branschen där vi ser att när det väl frigörs resurser inom vården för att hantera så att säga, vanlig vård i någon mening så har oss väldigt goda chanser att komma tillbaka. Och de rapporterar också att det område där man så kanske ser den snabbaste återhämtningen är ortopedi. För Det är ju någon sorts halvakut. säga att man behöver byta en höftled. Visst, du kanske inte måste göra det exakt en viss dag, men det är ju ett problem det skapar smärta, problematiken förvärras. Så att det är ändå hyggligt bråttom att göra det här. Så att inom ortopedi berätt, beskriver de att där ser man en återgång nu och att resurser i vården som tidigare lagts på covid nu går tillbaka. Så att det är en liten svala som ändå pekar på, åt rätt håll där, för Elos. Och det är väldigt lågt värderat också. Det är intressant att de har inte kommit tillbaka och hängt med i den här börsrusningen sen slutet på mars. Utan då, det går väldigt långsamt. och Det tror jag är för att man ser att än så länge har bolaget stora problem. Så gradvis förbättring av efterfrågan ser ni i kombination med en låg värdering gör att ni är positiva till aktien? Absolut. Um, Bolaget värderas i drygt 10 gånger rörelseresultatet för, för nästa år. Det är svårt att hitta så lågt värderade, bra bolag på börsen idag. Ett annat exempel det är just Getinge som du nämnde. De har ju gått otroligt starkt under den här våren i spåren av stark efterfrågan på framförallt respiratorer mm. som de utvecklar. Vad säger de om annars deras exponering? För de har ju flera affärsområden. Mm, precis, och de har ett område som är just akutvård. De gör ju ventilatorer också, tillverkar. Eh, och där har det gått jättebra. Med akutvård så steg orderingången med nästan 100 här under senaste kvartalet. Så det visade ju en enorm efterfrågepuckel här. Eh, samtidigt som de två andra affärsområdena minskade orderingången med 13-14 så det är precis den här problematiken, att man ser en omfördelning av resurser i vården mot det akuta och på bekostnad av andra områden. Och häromdagen kom ju beskedet att amerikanska hälsovårdsdepartementet väljer att cancellera order, som jag förstått saken rätt då, Och backar nu på... Så att den här pendeln som svänger tillbaka kan ju eventuellt missgynna Getinges akutområde. Men det här handlade ju inte då om, om Geting utan en konkurrent. Och då är det många som är rädda att det här kommer hända även Getinge. Och visst, de farhågorna är ju relevanta. Samtidigt, i USA, det, det är ett land. Det är inte säkert att alla länder gör samma bedömning. Vi skrev om de här tidigare i, i år och ser väl att det finns en chans att många länder faktiskt tar chansen nu efter covidpandemin bygger reservkapacitet. För de flesta är ju överens om att den här typen av influensaepidemi kommer komma tillbaka och då vill man väl inte bli tagen med byxorna ner igen. Men det, det återstår ju att se så att man får väl välja vad man tror på så att det är negativt att USA nu backar tillbaka efterfrågan på på respiratorer eller ventilatorer då. Men... Och det ledde som sagt till en vinstvarning hos Philips som ändå är en ganska stor aktör och har ganska bra tentakler ute på marknaden. Getinge sa att de inte har hört någonting sådant. Men vad, än, vad säger ni om aktien? Eh, när vi skrev om eh, Getinge sist med köpråd, så stod den i 191 och nu står den väl i ungefär, dryga 192 kronor. Och det här är ett minus. Men återigen, så det är lite gungor och karuseller. att Om det nu stämmer att många kunder, det vill säga vården skiftar tillbaka resurser, så ja, då kanske vi inte kan se fram emot de här enorma orderingångarna under kommande kvartal inom akutvård. Men det betyder också att chansen att det hämtar sig i bolagets andra två affärsområden blir bättre. Så att vi tycker fortfarande att Getinge är värt en köprekommendation. Tusen tack Lars. Tack Jesper.